Sen så lyfter jag och så har jag två lagerbockar här. Och så har jag två ringpinnar där bak. Och då låser jag bara fästena som håller dem sen. Sen drar jag, lyfter jag motorn lite snett framåt så här. Och så. Så att jag lyfter ur motorn på en timme. Ungefär på den här. Den där nere, den gjorde jag med Steph ÖB i USA då. Som inspektor. Rätt sagt, han sa att vi har lugnt så länge det tar för er att lyfta ur motorn och sätta i den. Han kommer bara om få längre då. För 18 minuter då hade vi lyft ur motorn, ställt ner den på backen, lyft i motorn och lockat på den. Och startade maskinen.